do for you. Tjena, tjena. Välkommen till kanalen. Tack. Vem är du? Jag är Alva. Vad trevligt att träffas. Du har ju en bil här, men det är ju inte en vanlig bil som alla tror. Vad är det för speciellt med den här? Det är en A-traktor. Och varför har du valt att göra en A-traktor av den här? För det är sjukt ovanligt ju. Ja, vi hade den hemma och så blev det bara att den var billig och så, ja. Ja, dina föräldrar skvallrar. Det är du som bestämt all design på bilen också, va? Är det inte så? Ja. Så vad var tanken bakom den? För det är jävligt bra matchning i alla fall. Ja, jag ville ha grå bil. Ja. Och sen så pappa, vi har lite militärtema på den. Ja, jo, jag ser det. Ja. Och så blev det bara gul för att jag tycker det matchar med det gråa. Ja, det håller jag med om liksom. Så vad tycker du om Volvo 740 sån här då? För det är ju de vanligaste. Jag gillar inte Volvo. Nej, då är vi två. Ja. Kan jag säga. Ja, men fan gud. Har ni några mer planer på som ni ska fixa till på bilen eller den är typ färdig? Nej, den är nästan färdig. Det är bara ljudet som måste kopplas in. Okej, ja. Fan vad gött. Ska du ta över den här sen som bil sen när du tar körkortet också eller? Vi vet inte. Ni vet inte än, okej. Okay. Har du några tips till tjejer som vill så här komma in i någon industri eller via bilhobbyn och sånt? Har du några tips till dem? Prata med mycket folk. Alltså det är typ det som är bäst. Och sen har jag lite tur också när mamma och pappa är inom bilbranschen. Så det... Ja, så de har byggt bilar tidigare då eller? Ja. Åh, fan, är det så man kan söka upp vad de har byggt tidigare då eller? Jag vet inte, pappa har byggt lite men... Fan vad gött. Men vad har responsen varit på bilen eller så än så länge? Det är många som sagt att den är cool. Ja. Förra utställningen så sa de att den stack ut. Ja. Fan vad gött. Ja, men jag tycker bilen är skitcool så att ni har gjort ett jävla bra jobb måste jag säga. Tack. Jag har ju, nu vet jag inte hur många som kollar på det här, men har du någonting att säga till dem som tittar på det här? Fortsätt med det du gör och det du ska göra. Fan vad gött. Men du då, tackar jag så jättemycket för att du tog dig tid och ville ställa upp på den här lilla korta intervjun. Och så återigen, sjukt grymt bygge. Alltså det är så riktigt bra gjort alltså. Så fortsätt med det, du är skitduktig. Så får du ha en trevlig helg här på Vallåkra. Detsamma. Tack så mycket. Det var nycklarna. Okej, okay, hans tack. Okej, okay, hans tack. Brothers, my guys, know that they fly, know that they ride or die.